Är det den? Så. Den ser den. Så, varsågod. Och så har du lilla kissekatten. Och så har du stora kissekatten. Och så har du stora Fifi. Nu ringer Janne också. Nu ska vi se. Fifi. Hallå! Alltså, ja, jag hör ju typ inte dig för att jag sitter i ventrilo med Per och i terraria samtidigt och håller på och provfilmar. Men nu stänger jag av det. Det väljer du. Du bestämmer helt över världen nu, för det är din värld. Och är det min värld? Mm. That's cool. Mm. Ska vi ta large då så har vi jättemycket att utforska, eller är det bättre att ta small så man kommer runt liksom någon gång? Ja, det är faktiskt helt upp till dig. Jag håller på att gå igenom mina... Nej, det... Du måste berätta. Ja, jo, visst så här. Men jag har aldrig tagit mig runt en värld. Jag har aldrig ens kommit till en kant. Så att jag vet inte hur långt det är. Så att jag tänkte så att du kunde berätta lite grann. Du som har sån här fantastisk erfarenhet av att ta dig långt, långt bort i sån här påhittade små världar med fyrkanter. Okej. Okay. Jag skulle säga, vi kan väl köra en liten då. Small. Jag tror att det är en jättebra grej för att då kan man då kan man förhoppningsvis eventuellt komma till kanten. Då ska vi se, vad ska den här heta? Den heter Vidde Per. Eller ska den heta Movie. Så heter den. Varför det är Moa och Vidde. Vad vill du bygga huset i? Vårt generating hus. Jungle. Settling liquids. Jag läste squids. Aha, okej. Okay. Ja, men nu är det så här. Hur ska jag veta vad är det för IP-nummer hit då, så att du kan joina? Om du går till din webbläsare så går till showip.net så får du det på ditt IP-nummer. Du ska alltid vara så här smart. Oj. Men... Show om folk kunde säga det och verkligen menar det. Nu ska vi se. Ah! Det är slime där! Men det gör ingenting, jag dödar honom med min mäktiga yxa. Alltså det är ganska, alltså det är en ravin här. Du Per, kan man bara ha en säng i varje spel eller något sånt där dumt? Men nej, man kan ha flera sängar. Men hur byter man säng? Man kan ha flera säng. För att jag försökte byta säng här sist. Och det ville sig liksom inte alls. Man får bygga en säng och ställa ner på marken. Så kan man välja, här ska jag spana. Ja, sen men det var ju typ det jag försökte sängen, göra. Eller bygga ny. I tried to. Du behöver inga grejer va? Eller? Åh, nu har jag sådär fullt med grejer i mitt inventory igen. Jag har en lucky horseshoe. Vad ska man göra med den? Ja, den gör så att du inte tar skada när du ramlar. Den är väldigt bra. Var ska jag sätta den då? Jag har ju fullt med items. Equip längst till höger. Ja. Men jag har... Åh, den där tänker jag inte byta ut. Vad är det här? Kan jag byta ut den? Ja, tydligen. Nu har jag ingen shackle, utan jag har en lucky horseshoe istället. Really negates fall damage. Are you fucking serious? Yes. Menar so du? Can fall from anywhere to any... Menar du på fullaste allvar att jag inte kommer dö hela tiden när jag ramlar ner överallt? Ja, det har ju att göra ifall att... ifall du... typ, jag vet inte. Om du ramlar ner oss i lava så kanske du dör. Ja, men alltså jag brukar ju dö för att jag typ bara ramlar ner i största allmänhet. Mm. Men jag tänkte, vill du ha några... Nej, vi gör inte med några grejer, va? Nej. Är du inne i någon annan spel nu och håller på att plocka på dig saker? Ja, jag och Lasha har ju lite saker. Alltså jag fattar inte, när får man större inventory? Jag tycker det här är löjligt. Större inventory? Du bygger en kista och så lägger du saker i den.
Men jag vill ha större inventory. Man kan inte ha större inventory. Nej. Det är bara larv. Var är min hammare? Där är den. Nej, det var visst yxan jag skulle ha i alla fall. Jag ska göra en dörr här. Det kommer bli så snyggt. När du kommer hit så kommer det redan vara klart. Sådär, nu finns det två dörrar och ett tak. Det är så fint. Sitter inte bakom en router eller något sådär dumt? Jo, men det är klart att jag sitter bakom en router. Vad menar du? Vad ska jag göra åt det, okay. Du tänkt? Jag ska bara se om jag kan komma. Alltså, eller jag kanske kan göra någonting åt det. Man kanske kan ha något sådär typ som program eller någonting. Jag hugger ner alla trän för jag vill inte ha trän här. Stämde IP-numret? Yes. Port 7777. Jag vet inte vad det är för port. Hur ska jag veta det? Power and low. Det får du när du skapar världen. Jag får med. Jag ska kolla. Host of play. Ja, jag har inte gjort det special i alla fall. Jag tycker inte om det. Jag inte port. Det är så här. Host and play, VRL. Nej, join. Join. Join please. Ja. Enter server port. Kan du kolla på din router ifall du har port 777? Hur kollar man det på routern? För att min initiala impuls var att gå till routern och titta på den och se om jag kunde se en port. Men så kom jag på att det inte brukar stå portar utställda på liksom routern. Men nu min gubbe inom... Nej, det som kan stå, det kan ju stå IP-numret till den och sen administrations användarnamn och lösenord. Och så får man gå till det IP-numret till webbläsaren och logga in på den. 168.001. Kanske. Mm. Eller vad brukar det vara? Ja, eller om det är 268.01 också. Får du fel meddelanden? Nej, jag vill bara snäcka. Det står bara. Är det samma som förut eller är det på ett nytt sätt? Nej, ingen skillnad. Okej. Okay. Så det jag gjorde alldeles nyss, det var alltså inte att öppna en port i routern. Okej, okay, då var det vad jag gjorde egentligen. Ja. Yes. Eller ports, custom service. Så det... Jag tror det i alla fall. Där du får välja service name, service type, starting port, ending port och server IP-adress. Yes. Vet du att IP-config, yes, finns inte? Ska vi se. 192.168.1.3 har jag ju. Då ska vi se. 3. Apply. The specified ports are being used by the system. The configuration will not take... Aha. Jag vet inte riktigt vad som hände där. Det stod någonting. Vilka portar var, men vilka portar valde du att öppna i det här fallet för den här servicen? Du sa ju 7777. Ja, 47. 7777. 7777. Yes. Testa öppna från 7776 till 7778. Okej. Okay. Mellan de portarna. Please select an item. Yes, I will. Jag är orolig. Det är zombies här i bakgrunden som hugger på min dörr. De tar sönder dörren till slut, så det är. I know that! That's why I'm nervous! Jag ska bara hugga ihjäl dem. Slå ihjäl dem och sen bygger en jordhet. Jag har i alla fall sparat det i min router nu. Vi kollar. Kolla! Du är ju typ där! Woho! Shit, vad gör du? Du är ju värsta så här eldpersonen. Ah! Elda inte på mig.
Alltså, du bara fuskar. Här! Vad fan har du gjort egentligen? Hallå, har du sålt din själ till djävulen nu igen? Alltså, jag har ju sagt åt dig att det inte är en bra idé. Vill du bygga ett hus där uppe eller vill du bygga, vad vill du bygga? Men jag har ju redan byggt ett hus. Eller vill du bara... Vadå, dissar du mig ett hus nu? Kolla här vilket fint hus jag har byggt. Titta, så här, det är ju fantastiskt fint.